Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med nyheter upplästa med långsam och tydlig röst. Dessutom har ni bilder till varje nyhet, en ordlista med svåra ord och en förklaring plus 2 hörförståelsefrågor till varje nyhet. Ni hittar rätt svar på frågorna under filmen i filmbeskrivningen. Vår första nyhet har rubriken Allt fler sjuka i stress eller av stress. Ordlistan här uppe, vi börjar med stress. Stress är när man känner sig pressad eller överväldigad av en massa krav och en massa ansvar som man måste göra på lite tid. Sjukskriven, det är man när man inte kan jobba på grund av sjukdom eller andra problem. En arbetsgivare, det är den personen eller företaget eller organisationen som man arbetar för. Det är den personen eller företaget som ger jobb, arbetsgivare. Och vad heter då den personen som tar jobbet? Jo, det är en arbetstagare. Jämlika, det är när män och kvinnor har samma rättigheter och möjlighet. Det är jämlikhet mellan könen. Föräldraförsäkring är ett system som gör det möjligt för föräldrar att vara hemma med sina barn och få ekonomiskt stöd. Typ föräldraersättning, att man är föräldraledig med barnen. Okej. Allt fler sjuka av stress. En ny undersökning från Försäkringskassan visar att fler kvinnor än män sjukskrivs på grund av stress. Nästan 80% av alla som är sjukskrivna för stress är kvinnor. Särskilt utsatta är kvinnor i åldern 30, alltså mellan åldern 30 och 39 år. Vilket kan bero på att många kvinnor i den åldern kombinerar jobb med att ta hand om barn och familj. Och här har vi ett exempel i min situation. Hemma är det exakt så här. Och jag kan relatera, jag kan förstå den här situationen. En stor del av stressen är kopplad till arbetet och arbetsgivaren har ett viktigt ansvar för att minska stressen, säger Ulrika Lindvall på Försäkringskassan. Anna Tenje, som är minister i regeringen, håller med, men menar också att kvinnor fortfarande gör mer hemma än män. Detta bidrar till deras ökade stress. Regeringen har nyligen ändrat reglerna för föräldraförsäkringen. Föräldrar kan nu vara hemma samtidigt med sitt barn och även överlåta sina föräldradagar till någon annan. Regeringen vill också att personer som sjukskrivs får snabbare stöd för att kunna återvända till arbetet. Okej, då tittar vi på frågorna till den här nyheten. Vilken åldersgrupp av kvinnor har störst risk att bli sjukskrivna för stress? Fråga 2. Vad vill regeringen göra för att hjälpa sjukskrivna att börja arbeta igen? Pausa, svara på frågorna eller lyssna på nyheten en gång till för att hitta svaren. Dagens andra nyhet har rubriken Nu
får Ukraina skjuta längre? Och om vi tittar på ordlistan så har vi en raketer, och det är det vapnet på bilden det är ett vapen som kan skickas långt för att träffa ett mål. Försvara betyder att man skyddar något från en attack. Kriget, det är en konflikt där länder eller grupper slåss mot varandra. NATO, det är en grupp av länder som samarbetar om försvar och säkerhet. Gränser, det är de linjerna som visar var ett land börjar och var det slutar. Elförsörjning, det är det att vi har tillgång till elektricitet. Så här lyder nyheten. Nu får Ukraina skjuta längre. USA har gett Ukraina raketer som kan nå mål upp till 30 mil bort. Hittills har Ukraina bara fått använda dem för att försvara sig inom landets gränser. Men enligt tidningen New York Times har USAs president Joe Biden nu godkänt att Ukraina får använda raketerna för att skjuta längre. Vilket innebär att de kan användas för attacker inne i Ryssland. Det spekuleras att Ukraina kan komma att sikta mot det ryska området Kursk. En viktig plats i kriget där det även finns soldater från Nordkorea som stödjer Ryssland. Ryska politiker och medier varnar för att detta kan förvärra kriget, alltså göra kriget värre, mer allvarligt. Rysslands president Vladimir Putin har tidigare sagt att om USA tillåter attacker djupt in i Ryssland kan det leda till krig med hela NATO. Än så länge har varken Biden eller Putin kommenterat de nya uppgifterna, den nya informationen. Under helgen har Ryssland genomfört flera attacker mot städer i Ukraina. I staden Sumy rapporteras minst 10 döda personer och många är skadade. Staden har också problem med sin elförsörjning. Då kommer vi till frågorna, och fråga 3 är: vilket område i Ryssland tror många att Ukraina kan skjuta mot? Nummer 4. Vad har Ryssland gjort mot Ukraina i helgen? Pausa, repetera och svara på frågorna. Och innan vi går vidare så har jag en glad nyhet. Jag är äntligen klar med min studieplanerare som jag har jobbat med och skrivit ner de bästa grammatikreglerna med grammatikövningar. Ni har en massa studieteknikstips. Ni får 21 olika skrivuppgifter som ni kan träna på. Där finns språkutmaningar. Där finns textmallar och exempeltexter för de 8 vanligaste texttyperna som man lär sig och studerar på SFI. Och en massa andra viktiga resurser för din språkutveckling. Du kan klicka på länken eller kortet längst uppe på skärmen så kommer du till min webbshop. Eller kan du ladda ner och klicka på länken under filmen. Du laddar ner din pdf och sen kan du välja att skriva ut den direkt i datorn. Eller skriva direkt i datorn eller skriva ut den och skriva för hand. Om ni köper min studieplanerare så glöm inte att länken kan komma i skräpposten när ni har betalt. Så kolla, dubbeltitta i skräpposten så att inte länken hamnar där när ni har köpt studieplaneraren. Okej, vi går vidare till sista nyheten. Sverige får sämre betyg. Åh nej, vad är detta? Vi tittar på ordlistan. Förenta Nationerna, det är en organisation där många länder samarbetar. Utsläpp, det är skadliga ämnen som kommer från exempelvis fabriker, bilar och flygplan.
bidrag, det är pengar som staten ger för att hjälpa människor att köpa något. En elbil, det är en bil som går på elektricitet istället för bensin eller diesel. Jordbruk är odling av mat och skötsel av djur på bondgårdar. Plantera är ett verb, det betyder att sätta nya träd eller växter i marken så att de kan växa. Här kommer nyheten. Sverige får sämre betyg. På FNs klimatmöte har en ny lista presenterats. Den visar hur bra olika länder är på att minska sina farliga utsläpp. Tidigare låg Sverige högst upp på listan. Alltså de fick bäst betyg. De gjorde mest för att minska sina utsläpp. Men nu har landet, alltså Sverige, tappat många placeringar. Länder som Indien och Marocko ligger nu före Sverige. En anledning till detta är att Sveriges regering tagit bort skatten på flygresor, vilket gör det billigare att flyga. När fler människor flyger ökar utsläppen. Dessutom har regeringen tagit bort bidraget som uppmuntrar folk att köpa elbilar. Och det har lett till att färre elbilar köps. Och det som är intressant är att samma sak händer i USA nu när Donald Trump kommer att bli president. Han tar bort alla bidrag för de som vill köpa elbilar, men också de som använder grön energi som till exempel vindkraftverk eller vattenkraft. Thea Ulrich som jobbar för organisationen German Watch berättar för tidningen DN att detta har påverkat Sveriges placering. De här två sakerna. Skatten på flygresor och det här bidraget för att köpa elbilar har försvunnit. Samtidigt så ligger nu Danmark högst upp, nummer 1 på listan. Och Danmark har infört skatt på utsläpp från jordbruk och planerar att plantera mycket skog som kan ta upp koldioxid. Ulrich säger att det vore bra om Sveriges regering satsade på att återta en topplacering och konkurrera med Danmark. Listan kallas CCPI, Climate Change Performance Index. Då tittar vi på frågorna. Fråga 5. Vilket land ligger nu högst uppe på listan? Okej. Innan var det Sverige, men vi har tappat. Vilket land ligger nu nummer 1 på listan? Och nummer 6. Vad gjorde Sveriges regering som kan ha bidragit till nu de ökade utsläppen? Jag nämnde det precis. Gå tillbaka, repetera och svara på frågorna. Ni hittar rätt svar under nyheterna. Tack för att ni lyssnade. Vi ses i nästa sändning.